Du kan inte mena att det är rätt att han ska sova där. Okej, sluta. Inte varenda natt. Jag orkar inte ha dem luffare än. Jag orkar inte. Jag är så trött på att ha den här. Uppför sig som djur. Sover ute allt möjligt. Vad? Kom tillbaka. Snälla. Bra att jag har dig här. Jag kan lita på dig.